Ja, titta. Alldeles utmärkt. Precis så ska du göra. Du kan. Sen ska vi ha en fnöskebit. Stål, flinta och fnöske, det är ett elddon. Det är så vi gör varje morgon när vi jobbar eld i långhuset. Så ja. Lite tålamod måste man ha. Ja, men titta! Nu börjar det ryka. Och du kan. Sen ska vi lägga det i eldbollen. Den har vi här. Du vet, här har vi torrt material. Enebark, vi har gräs, vi har kabelduk. Så lägger vi den mitt i. Så måste man börja blåsa lite. Nu ska vi överföra glöden här. Oh, det blir varmt. Ja, om det är meningen det. Bra! Bra! Det var det jag trodde. Du kan ju, Sten. Jag har gjort eld! Ja, vad gör du? En i taget. Vad är det för något? Gick det till? Bra, Sten. Ja, och så har vi själva ulleriet här. De kammar här med ullen så och så. Holmsten! Jag ska klyva dig två! Det här var jättekul. Ja, visst, det var roligt. Ja. Här till exempel har du sillen där och fisken där. Och... Okay. Så ja, nu får vi hålla oss till middagen. Bara massa med kringlig krok. Ja, alltså, det var ju ingenstans som jag kunde hitta. Hopplöst att hitta honom. Det är ju 2 x 5 km och 200 våningar. Det är ju så himla stort. Det är konstigt att Glenn skulle vira bort sig i maskinrummet. Ja, det är helt obegripligt. Men ja, han är ju inte här inne, så då måste han ju vara där ute. Jag önskar att man kunde få hjälp någonstans ifrån. Hallå, ja? Är det Nadja? Hej, är det Nadja? Ja. Bra, var ringer du ifrån, Nadja? Jag ringer från Eskilstuna. Eskilstuna? Det är Sörmland. Sörmland, va? Ja. Ja, just det. Hör du, Nadja, kan du hjälpa oss på något sätt med det här med Glenn? Vet du någonting om honom? Ja, han har hittat en tidsmaskin. Han hittat en tidsmaskin? Hör du, nu tror jag väl ändå att tidsmaskiner, det finns ju... Nej, du. Menar du det? Ja. Har han alltså åkt i tidsmaskin och... Och vart skulle han vara nu då? Vänta lite, nu kommer någonting. Glaskamera! Ja, vad ska vi med den? Ska vi filma att han är borta eller? Nej, men han brukar ju filma allting. Ja. Och på den här kanske det finns någon ledtråd var den är någonstans. Ja, vem är du pratar med? Det är Nadja här. Hör du, Nadja, kan du vänta lite här och så med dina fantasier och påhitt. Så ska vi titta om det finns någon ledtråd här så länge. Ja. Bra, hej. Den där med pilen på det. Ply. Ja. Så. Hey, video dagbok. What's up? Kolla vad jag har hittat.
Cool, va? Jag tror att det är någon slags spelmaskin. Min egen spelhall. Ja. Jag är så trött på Rina och Henrik och deras gull med varandra. Ingen bryr sig om mig. Så därför tänker jag inte berätta för de andra om det här. Men nu måste jag tillbaka till kommandobryggan innan de misstänker något. Men sen ska jag hit och spela igen. Yeah, later! Men jag är sin dag. Pia, får jag låna en sån kofon? Ja, visst. Hallå? Hallå? Hej, det var Nadja du hette, va? Ja. Du sa någonting om en tidsmaskin. Ja. Är den möjligen en stor och grå låda med en stor skärm på? Ja. Då var det ju det. Det måste vara... Vänta, jag ska stå på högtalaren bara här. Tidsmaskin. Ja, hallå, Nadja. Ja. Ja, du får ursäkta Pia, han kan vara lite... känslig ibland. Men alltså, den här lådan, det måste vara en tidsmaskin. Ja. För den bestämmer med den som vi såg här på glänsfilm. Ja. Men var är den någonstans? Henrik, där du och Irina hittade Glenn där han hade suttit och kollat på film. Ja. Ja, du vet den dörren där? Ja. Han hade gått in där och så på höger sidan fanns en stol han satt sig. Ja, men det är ju bara en stol. Det är ju som en fåtölj, vilket som helst. Det var ingen tidsmaskin där. Ja, men sen på höger sidan var det en spak. Och sen när man drog den, då kom det fram någon rund grej man vrider på. Och så stängs dörren. Och så kommer man fram till det här rummet. Jaha. Men du går ut och tittar. Ja, vi måste titta. Ja, vi går dit. Följ med, Nadja. Bakom vektorgyrot här alltså har vi... Men... Jaha. Vi är själva dörren, men... Hur kollar man in då? Hur öppnar man? Vet du hur man öppnar? Ja, det är på sidorna där på knappen. De där med jordgrejerna på. De där? De är gula. Okej. Vad gör man? Du trycker på dem, tror jag. Jag trycker på dem. Ah! Ja! Ah! Det funkar. Det funkar. Okej, jag går in och provar. Tar du den? Ja. Ska vi se. Vad sa du, Nadja? Var en spak till höger, sa du det? Ja. Ja, det är någon slags justering för ryggstödet här bara. Jag vet. Ja, det händer inget annat. Har du sett? Den vrider du på. Den vrider på? Den här? Ja. Okej, och vad händer då, sa du? Då stängs dörren och sen då? Ja, så kommer du till rummet. Så kommer vi till det där rummet med den där apparaten. Okej, och Glenn gjorde det här och var har han hamnat nu då? Han har hamnat 500 år efter Kristus. 500 år efter? Det måste vara järnåldern. Jaha. Hur är det med honom då? Ja, han mår bra. Ja, för det är ganska bråttom för att det är någon hemsten som ska döda honom. Förgifta honom? Nej, men då måste vi ju... Då måste vi skynda oss. Vi måste åka. Vi måste dit. Vi ger oss hem på stubilen. Hej. Lycka till. Okej. Jag provar den här knappen här. Okej. Okay. Hej då. Hej då. Någonting hände. Hallå? Ja, Nadja, du är kvar? Ja. Jag tror de har försvunnit nu. Oj, jag hoppas verkligen att det här funkar. Och om det funkar, då är du dagens hjältinna. Tack så mycket för hjälpen. Ja. Hej då. Hej då. Vänta. Varför kommer de aldrig? Vad ska jag göra? Jag kanske kan titta på film så länge. Då går tiden lite snabbare. Stuvalinnan. Mitch
Marshall får inte behålla hundvalpen för sina föräldrar. Det är precis som för mig och generalerna och Laika. Så nu har han gömt den på cirkusen. Bra. Och igår dök ju Steve, den nya tränaren, upp. Och det är han, den där tuffa killen. Så nu är det kanske slut på Simons hårda träningsmetoder. Ja. Det finns ingen film. Den kanske redan är här. Jag trycker på play som Henrik brukar göra. Nedräkning till tillförvisning. 5, 4, 3, 2, 1, 0.